Men jag måste nog varna dig att Lisbeth är en lite speciell flicka. Sträckläsa romanerna om den moraliskt drivna ekonomireporten Mikael Blomqvist och outsidern Lisbeth Salander har redan sålts i över 10 miljoner exemplar. Jag utgår från du är helt uppdaterad eftersom jag delar filer senaste tiden. Ja. Filmatiseringen är en av de dyraste i svensk filmhistoria. Men producenten Sören Stärmose visste så fort han fick boken i sin hand att han bara måste göra filmen. Vi fick ju ett gott tips från vår utvecklingsproducent Jenny Gilbertsen. Det var något på gång här i Norrstedt och den läste vi, och där läste vi ju på Yellowbird allsamma, min partner Ole Sundberg och Jörg och andra. Och vi var inte tveksamma när vi hade läst den, att de rättigheter ska vi ha. Det här det virker som riktigt stor high quality tv-serie och en bra stor spelfilm, så vi gick ju in i förhandlingarna så snabbt vi kunde. Hur mycket vet du om det som jag arbetar med nu? 40-årigt mord på en 16-årig flicka. Vad fick ni betala för rättigheterna? Var det dyrt? Det var inte billigt, men det var nog mer dyrt idag, vill jag säga. Så vi är väldigt nöjda, men jag kan inte säga prisen, det är ju en affärshemlighet. Men det var vi är väldigt nöjda, men det har nog varit 10 gånger dyrt idag, kanske. Jag vet inte. Ja, du känner inte min familj. Du vet inte vad de är i stånd till. Att hitta filmfinansiering brukar inte vara någon lätt match, men för Millennium-trilogin gick det smidigare än vanligt. Trots att böckerna då inte alls hade nått dagens försäljningshöjder. Kan man ju säga att största delen av investeringarna eller av finansiering, det är ju faktiskt offentliga pengar via licensbetalarna till tv-stationerna och via skattepengar till statlig stöd. Men utan privata investorer så gick det aldrig. Vi ska straffas med döden. Du ska jobba för storkapitalet nu. Vem är du? Jag behöver din hjälp. Du jobbar som en professionell hacker. Mycket vet du om det som jag arbetar med. 115 miljoner kronor har Millennium-projektet kostat. Filmrättigheterna är redan sålda till 15-talet länder. Och förväntningarna är enorma. Du vet, man har en förhoppning om att man ska slå en rekord. Men det är väl, jag hoppas man kommer att få hur många miljoner som helst. Bara de som har läst den går och ser den, så är jag nöjd. Jag tror, der er solgt 3 millioner bøger. 40-årigt mord på en 16-årig flicka. Om det blir minsta problem med dig, Lisbeth, så ska jag se till att du blir inspärrad resten av livet. För jag vet allt om dina psykiska problem och din våldsamma bakgrund.